när jag försiktigt lyfte halsring för halsring så hade jag en väldigt positiv känsla av att oj, det här tar ju aldrig slut. Jag lyfte halsring efter halsring och till slut så blev det 8 stycken. Och de var i så otroligt skick så det såg ut som att de var tillverkade igår och nedlagda igår. Och ändå så är de 1000 år gamla. Så det är jättehäftigt. Vi undersöker nu en gård som har använts under framförallt vikingatiden. Men vi tror att spannet går från folkvandringstid och in i tidig medeltid totalt sett. Och det är ju flera faser av bebyggelse. Det var i samband med schaktning här i juni som jag fick ett utslag med detektorn så att jag höll på att ramla baklänges. Så kraftigt var utslaget. Och skatten hittar vi här uppe på den västra delen av höjden här. Och det som är så otroligt häftigt är att när vi fortsatte undersöka runt skatten där så ser vi att den har verkligen varit deponerad i ett hus. Förmodligen under golvplankarna i ett hus. Vi håller fortfarande på att analysera det här, men det som jag tänkte när det gäller halsringar, det är 8 stycken som jag hittade här. Och så tänker man, oj vilken släktklenod. Men så börjar man räkna att det kan ju ha varit en farmor, en mormor, en mamma och någon svägerska och några döttrar och så här. Så kommer man upp i 8 stycken. Och 12 mynthängen hade vi sammanlagt och de låg i en trave. Och när vi grävde så såg vi att det fanns tygrester där, så de har legat i en linpåse, har man sett vid analysat där. Och mynthängarna var i otroligt skick, och likadant som med halsringarna, att det var, ja, de bilder som var på mynten när jag lyfte dem, det var bilderna bara slog emot dem, för det var otrolig kvalitet på dem. Den översta delen av mynthängstraven, det var europeiska mynt från England och Bayern och Böhmen. Och så var det ett mynt från Normandiet som är så sällsynt så att senast man hörde någonting om det överhuvudtaget, det var från en bok på 1700-talet. Så det är otroligt häftigt. Och sen undre delen av traven med mynthängen består av islamska mynt. Den klassiska tolkningen det är ju då att man har grävt ner sitt silver och gömt undan det i orostider. Och frågan är om det gäller även här då. Det är otroligt viktigt med den här systematiska metalldetekteringen som vi jobbar med inom arkeologerna. För tack vare den metoden som vi jobbar med så kunde ju den här skatten tas fram väldigt varligt och varsamt. Att på tidigt skede så hörde vi att här har vi något otroligt intressant i metallväg. Och det är ju helt otroligt. Det känns som att det här kommer jag bara få vara med om en gång i mitt liv.